Kiitos paljon. Jaha, nyt on, siis on tosi lämmin täällä. On tosi lähellä, että sauna on siis aivan oikea asteitta. Ja? Mutta ennen se me otamme lavalle meidän legendaarinen hahmo nimeltä Fabbu. Jag kom in, stod och såg sig omkring och gick fram till en brud. Kanske för att få bjud. Nu får du höra mig här du vill. Och förresten jag heter Daisy. Är du alls now crazy? Yo, no, yo, no, yo, no. Plötsligt fick han nog placera. Videon i Shaiton var konfirmerad. Och kom han på när som ger den hickon. Eva, jo, Tom och Gonillas flickor. Stå och köpt sig helt dum. Men han ångrar inte tills väktaren kom och sa: Hör du gubb, du är ganska lame. Tycker det är dags att du får hem. Bryr ni alls i vad du ser? Tog dina unga med. Yo, no, yo, no. Kiitos Seinäjoki!